Hallå där, det är Daniel här. Vet du, nu är det dags för den årliga finalen i ungdoms-A:s fotbollsturnering. Ja, och här har vi då det ena laget här. Och här borta har vi då det andra laget. Och med stor stolthet så är mina söner med i laget här borta. Så jag håller ju på dem självklart. Och här har vi då den oerhört entusiastiska publiken här. Ser ni det? De är mycket, mycket laddade. De är oerhört nervösa inför hur det kommer gå. Just det. Så är det. Ja, det är bra. Ska vi ta ett här. Hur känns du inför finalen? Spänt. Du är nervös alltså? Ja, vilket lag håller du på då? Min brors. Och det är? Justin Bibel. Okej. Okay. Då får vi se hur det går för dem. Ja. Härligt. Vilka håller du på? Jag vet inte. Båda. Nej, ingen aning. Okej. Okay. Ja, det lät väldigt, det lät nästan gajsigt där. De vet inte vad de tror på liksom. Så här. Ja, det är bra. Det är bra. Det är bra. Ja, här har vi då dem. Alla är så oerhört laddade och taggade här nu. Ser ni det? De kan inte annat än stå upp och hoppa och jubla liksom. Det känns som att det är så här riktigt så här IFK-publik liksom. Bara sitter och tramsar. Så. Ja, vi får väl ha en. Vi måste ju bara ha en närbild här. Här är ju då avsparken här snart. Hur känns det? Det känns bra. Du, är du nervös? Lite. Lite. Hur är det här då? Är det spänt? Det är spänt. Men då önskar jag båda lagen lycka till då. Lycka till. Hoppas ingen blir skadad. Ja. Noahs lag börjar. Oj, oj, oj. Det här är spännande. Vi kör 12 minuter och sen så byter vi plan halva, sen kör vi 12 minuter. Kolla här. Där går det igång! Nu är finalen igång! Den stora finalen! Oj, oj, oj! Vi har live-rapportering här. Oj, oj, oj! Kolla! Bra! Heja! Oh, oh, oh! Vilken räddning av målvakten! Otroligt. Det kommer jag inte ihåg. Har det my first love broke my heart. Åh, en gång till. Du har en syster som heter Maria, va? Så här. Oj, här är det laddat. Det är adrenalin så det bara skvätter om det här. Härligt. Oj, oj, oj. Hur är det, Johannes? Det är väldigt bra. Är du taggad? Ja, jag är väldigt taggad. Vilka vinner? Inte jag. Oj, oj, kolla här nu. Oj, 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 de gör vågen allihopa. Oj, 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 oj. Vilka grejer. Oj, tillbaka till matchen. Så. Där ser du, där är bollen. Där är bollen. Åh, det är inkast. Och där går det upp där. Nu ska vi se. Oj, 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 Jonathan Weissbrott. Han får inkast. Nu. Oj. Nej, oj, oj, oj. Bra. Härligt, Elia. Du gjorde nästa mål. Gött, grabben. Nej, men nästan. Kan vi ha ett lag som är bara killar? Så. Hur går det då? Är det just nu? Det går bra. Det är beslutsam. Underbart, underbart, kör! Kör, kör, kör! Ja, det är typiskt guys här, de bara sitter och tittar på. Oj, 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 oj! Oj, Joshua skjuter! Oh, wow, wow! Vilken räddning av målvakten! Oj. Oj, bra Elia! Du svingar tröjan snyggast! Härligt! Så. Ja, gött. Där är det. Oj, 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 oj! Oj! Ja, nu kör vi härifrån och så dit bort då! Kom igen, vågen då! Kom igen! Oj, oj, oj! Oj, oj! Ja, ah, semesterlirare. Oj, oj. Där då. Ska vi ta en? Oh.
taxi. Så. Vi lägger det så länge så. Okej. Okay. Ja, vi. Oj, oj. Här, nu. Nu är det. Hur går det, målvakt? Det går bra. Är du i toppform? Jag är i toppform, ja. Du kommer hålla nollan? Ja, klart. Strålande. Ja, min här borta. Jag måste få höra. Känns det bra? Det känns riktigt bra. Ni kommer vinna? Vi har dem som en... Som en bibel? Som en bibel. Som en bibel. Suveränt. Suveränt. Ja, ni ser. Kan det bli mer... Ja... Spännande än så här. Du, fotboll, det är livet. Näst efter Jesus. Har du gäst? Hej.